för att lösa den här uppgiften så måste jag göra på samma sätt som jag gör med andra uppgifter jag vill använda PQ-formen till. Jag måste se till att z-kvadrat står ensamt här. Och det gör jag genom att dividera med 4 överallt här. Då får jag z i kvadrat plus 2 stycken z plus 2 är lika med 0 genom 4. Det är också 0. Sådär. Och så sen så tar jag och använder PQ-formen. Så jag får z är lika med halva koefficienten för z med ombytt tecken. Så det blir minus 1 här plus minus roten ur 1 i kvadrat minus 2. Och det här då blir z är lika med minus 1 plus minus. 1 i kvadrat är 1. 1 minus 2 det är minus 1. Så det är minus 1 i kvadrat. Så z är lika med minus 1 plus minus. Roten ur 1 är 1. Och eftersom att nu har varit en negativ etta så blir resultatet i. Så min första lösning är då minus 1 plus i. Och min andra lösning minus 1 minus i. Sådär.